Generativ AI kan absolut öka både kreativitet och innovation i organisationer. Och framförallt kanske på två sätt. Dels genom att frigöra tid så att vissa av sysslorna kan göras av den generativa AI-komponenten i arbetsvardagen. Och då kan vi istället fokusera på de kanske lite mer kreativa och icke-repetitiva arbetsuppgifterna. Vad gäller innovation så tror jag det kan framförallt agera som ett bollplank till att inspirera oss till att tänka annorlunda. Så på båda de sätten kan generativ AI öka både kreativitet och innovation. Jag skulle nog säga att de största moraliska och etiska utmaningarna som vi har vad gäller generativ AI på arbetsplatsen är oförmågan idag kanske att fullt förstå hur de här teknologierna egentligen fungerar. Och hur de har tränats och vilket utfall de eventuellt har. Och det gör det väldigt svårt att navigera. Som arbetsgivare behöver man framförallt fokusera på att utbilda de anställda och medarbetarna till vad det är för sorts teknologi och vad det är för sorts förmågor som vi nu börjar ta in på arbetsplatsen. Så vi förstår lite grann vad det egentligen är vi gör och vad det har för både risker och förtjänster.